Junk. Ooh. Looks like at least a part of the station is destroyed. We need to figure out a way out before it explodes. Oh no! Look at the fire, man! Oh no! So cool, dude! Nu kör vi. Jag antar att man dör om man går på elden, eller? Oj! Jag tror vi måste hoppa. Det är nog lite parkour här, va? Japp, yep, det är det alltså. Vi ska alltså ta oss ut, som du sa. Ja, och du började alltså med... Aj, det dog jag också. Du börjar alltså med att springa rakt in i elden bara. Jag trodde att jag var Flameboy. Flameboy. Glöm inte att droppa en feting like på det här. Det här är alltså en escape. Och som vanligt så står koden till kartan längst upp. Längst upp. Det är många som skriver i kommentarerna såhär, vart är koden till kartan? Den står alltid på alla videos ni ser längst upp. Yes, här står det till Hushen. Hushen, yes. Som har gjort den här mappen. Och vi failar alltså på första hoppet från det. Nej, men varför glider han av där? Ja, men. Nu är vi igång. Nu har du utlagit dem. Hur hoppar man upp här då? Rakt upp, ska jag säga. Men, va? Går det inte? Finns det någon kant eller något? Nej. Där. Nej, där kan man inte stå! Då måste man hoppa till höger där. Jaha. Oj, vad långt bak i spanen. Jäkligt cool mappen, de med elden och sådär. Ja, verkligen. Så. Så du sa man hoppade upp till den, the edge här typ. Japp. Och sen då, den till höger där. Japp. Okej. Kom igen, Trolleman! Check! Nej. Vad gör jag där, Jonk? Du fick checkpoint, va? Yes, det fick jag. Ja, varför hoppar inte min gubbe? Det är som att mitt tangentbord bara, det är där. Men glassen smälter ju, det är eld i backen. Nej, det är sant, jag blir lite glidig. Jag blir lite glidig. Kom igen, Frölle, kom igen. Åh, där står du, jag är redo. Nej! Men det gick. Va? Vad i? Jag orkar inte, Jonk. Åh, hej. Bam, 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 bam. Ja, du får fortsätta dansa helt enkelt. Ja, den där hör jag hela vägen alltså. Men varför hoppar den inte för? Vad har hänt med min space? Den är sönderkörd efter vulkanen typ. Kom igen, Frolleman. Där. Så. Jag måste ta bort den här. Ja, du är här till. Hallå, alltså. Kom nu. Hoppa. Hey! Okej, så. Nej, okej, det är mer alltså. Oh, jäklar. Ser ju coolt ut i alla fall. Faktiskt. Åh, hej. Jäklar, det laggar typ när jag hoppade. Antar att man ska hela vägen hit bort. Nej. Okej. What? Man ska väl dit bort, men jag kunde inte stå på den. Ja, du klarar det. Oj! Man ska runt ett hörn där. Wow, i hopp eller? Ja, som vi gjorde med de här rören förut typ. Inte okay. Så extremt, men. Nej, det var inte extremt alls faktiskt. Så då. Väldigt nära just nu. Yay! Det är massa maskiner här. Som... Jag får äntligen klara en karta före dig. Nej, du brukar alltid vara med annars. Åh nej! Titta vad det brinner till vänster och till höger! Vi men måste skynda oss! Jag gick inte gå in. Nej, men här. Man får helt enkelt gå in där du går in. Vart ska vi? Trappen antagligen här. Ja, där var trappen. Nej. Okej. Okay. Ja, du måste nog ta dig via någonting som du har där. Är det dörren kanske? Nej. Och sen hoppar över till den röda. Rakt fram tror jag. Nej. Ja. Nej. Oj, prosit. Tackar. Prosit. Aj. Gick det? Ja, jag gled över. Jaha. Hoppa för långt. Yay. Gud vad det är varmt här inne, är det bara oss tycker jag? Ja, men det är fin sommarvärme. Man smälter nästan.
Oj, jäklar. Va? Jag överlevde här. Jaha. Jag råkade ramla ner och sen överlevde jag. Nej. Nej. Jag har svårt att komma upp på dörren. Jamen. Hallå. Nu. Nej! Oh. Hopp. Åh, hopp Johan! Var, alltså vart ska man stämma? Man skulle rätt långt alltså. Jag hoppade upp på räcket när jag hoppade vidare. Ah. Då kom jag mycket längre. Smart. Men sen har man den där bjälken. Mm, jag kom till första men sen failade jag. Men du klarade? Ja, där du är nu. Så långt kom jag. Oj. Ja. Nej. Man måste hoppa sen. Och då blir det svårt. Ja, Frolle, det är snart sprängs det. Vi måste skynda oss. Ja, just det. Det är bråttom också. Shit. Nu är det ju lätt som en plätt, Johan. Inga kroketter. Inga kroketter. Ja, nej, jag var framme och jag... Men alltså... Nej, du klarar inte heller. Nej, jag klarar inte första hoppet. Nej. Det var jätteenkelt att komma upp på när man står på räcket. Men jag vågar inte komma och hoppa för långt. Oj, tjena. Nej! Såg du vart jag gick? Ja. Men det gick inte att gå hela vägen, tror jag. Nej. Eller? Nej, det är nog för att man... Yes, jag klarar andra hoppet. Ah, snyggt. Ska man bara droppa ner här på de här kanske? Ja, du klarade så långt alltså. Vänta, våga ställa mig på... Kan du titta hit från det? Vänta, på G, jag kommer. Right. Ja, jag väntar. Vågar man hoppa på containern som brinner där? Ska försöka se vart du är. Den blå containern, ja. Exakt. Den kan du vara på. Okej. Okay. Sprang du och hoppade här eller hoppade du rakt? Jag sprang sådär snett och så bara... Satt. Där du vet när man inte hoppar och så dör man ändå. Har du klarat? Jag vet inte vart jag ska. Mm, men du lever fortfarande alltså. Japp. Vart fan ska vi någonstans? Ja, fundera ut det så kommer jag sen bara. Vart fan ska man, människa? Varför dubbelhoppar? Nej, där gled man av! Nej! Jo, jag hoppade på container alltså. Men så gled jag av den. Vart fan ska man någonstans? Dumt, Jonk. Nej. What? Hur kunde du överleva? Jag har skills. Du är ju en glass. Exakt. Ja, du tog hoppet igen alltså. Yep. I'm back. Ja, man kan ju dubbelhoppa, Johan. Nej! Alltså, vart fan? Vad händer sen då? Jag vet inte vart man ska. Du ska ju till den där röda grejen som sticker upp. Jaha, varför då? Sån här, för att man ska det. Ja, nej. Jag visste inte att du kom så där långt. Det visste jag inte. Va? Jag visste inte att du hade kommit så där långt. Så jag... Jaha. Där vet jag inte vart du ska. Man kan inte stå på lampan. Nej. Ja, jag ser ju vart checkpointen är dock. Ser du? Jag såg inte det. Ja, längst bort där. Är någon boost eller någonting där inne. Okej, okay, jag är på game. Alltså, man skulle antingen kunna... Jag gissar att man borde ställa sig säkert på... Jag gick inte så för den. Wow, jag hoppar för långt. Det är tufft, men vi är på G. Vi löser det. Ja. Ja. Hopp. Hoppar du baklänges? Hoppar du så här? Nej, jag vände mig om. Oj. Kom igen nu. Åh, hopp. Ja, men hur kan jag fejla hoppet från dörren? Åh! Nu börjar jag bli hungrig. Hej, hej. Hej, hej. Nej, men dubbelhoppet gick ju jättebra förut. Men alltså, jag har inte klarat den där på ett tag nu. Hoppa bort till bortre. Japp. Hoppa dubbelhopp. Ja, får testa det. It's easy, är det, I think. Bara smattra space när du landar på nästa.
Nej. Gick det inte? Nej, jag dök rätt ner. Nej, då, onödigt. Då landade jag hellösen. Varför gör han så där? När vi kör våra escape och vi failar på de här grejerna. Nej men alltså, hur överlever jag här? Förlåt. Ja, det här är alltså tredje nivån. Mm. Men hoppa då! Nej men! Skulle du inte komma upp på räcket? Vad är det som låter nu? Jag vet inte. Är det en bomb kanske? Men, nej men alltså det där. Ah, jag har inte klar, alltså va? Nu ska jag dubbelhoppa. Mm, det är enklare. Alltså våra fokus finns inte. Exakt. Nej, nej. Det finns liksom inte. Men alltså. Alltså hur gör man? Hur gör man? Hoppar jag för långt eller? Kolla här, Johan. Parkour Master Sensei 3000 kan visa. Sensei 3000 också. Ja. Nu ska vi se, kolla här nu. Young Froll. Kom igen i glassen. Men så. Va? Hur då? Du måste ha skills. Nu är vi tillbaka där vi var. Ja, oh, jag klarade det. Och då är frågan. Du, ah, du kan hoppa hit. Här. Okej, okay, den kan man stoppa. Men den kan du inte stoppa. Den glider jag av. Eller man kanske ska glida av ner till vänster. Vart är checkpointen förresten? Ja, det ska man ju. Vart är checkpointen? Akta på dig. Ja, där borta är. Man kan ju inte stå där, eller? Man kan ju inte stå på dem. Men det, jo, det måste man kunna. Jag tror jag sett någonting. Är det så? Okay. Har du nu? Har du nu? Yes, jag har nu. Kommer du klara banan? Jag vet inte vart man ska nu. Vart fan? Oh, vänta. Jo, jag vet vart du ska. Jag står där. Jag väntar på dig. Okej. Okay. Wey! Vad sjukt är det att jag tog fram mappen under tiden, ja. Kom igen, Frollemon! Jag såg en glass. Vi kör förbi. Jag orkar inte. Det där är helt sjukt. Det där är helt sjukt. Ska jag du vänta? Har ju bara ett hopp in, eller hur? Jag? Ja. Jag kommer gå på ett smalt rör och sen hoppa höger på ett annat rör och sen gå in. Det är det här ett hopp kvar som kan vara lite svårt. Ja, gör det du. Ska jag köra? Kör i vind, jag kommer. Nej, jag klarar inte. Du gör... Jag hoppar för tidigt! Det var det jag tänkte, då kan du lika gärna göra klart så att du kommer till checkpoint. Ja, och sen... jag blev lite kall bara. Jag stod och väntade. Fast när det är så varmt här inne så blev jag kall. Men då vet jag ju vart man ska ta vägen i alla fall. Ja. Nej men asså! Oj, där. Vad det laggat till. Nej men, vad blir det? Nej men, Kenny, borde jag hoppa. Kör du! Men det är helt sjukt. Den är ju hal, den är ju verkligen halk i den här. Nej men du kan komma upp och hoppa upp! Så. Shit, vad det laggar ibland. Mm. Är du vidare? Jag är på lampan. Jag är på larmknappen. Jag är på den här grejen. Är det så? Shit. Oh yes. Okej, nu ska jag ta in. Yes, jag klarar det. Är det så? Yes. Åh, jag tror jag skulle fejla där. Har du checkpoint? Yes, jag har checkpoint. All right, vi testar då. Hopp. Oh shit, vart ska man? What? Jag fattar inte hur jag kan ha så problem med den här första lampan. Nu. Jag
Vad är det för rum? Jag glider av! Jag glider av larmknappen, Jonk. Ah, du, jag... larmknappen. Jag har tagit mig vidare. Till nästa? Ja, eller ja. What? Nu ska jag hoppa upp till en dörr här. Ja, ah, kör på. Nu ska jag hoppa på så här, typ som facklor, fast det är inte riktigt facklor. What? Ja, eller ja, det är som facklor, men det är laser. Va? Det där var jätteenkelt. Jag är uppe i ventilationen nu. Uppe i vänta, va? Ja. Fan, du måste komma, Frolle! Ja, men jag jobbar här nu. Men fortsätt undersöka, du. Ska jag fortsätta ännu mer? Ja, gör det. Jag kommer ikapp. Okej, då kör vi. Du får vägleda mig så att du har något content. Fan, det blir en väldigt lång video nu, du bara väntar. Ja, hur fan ska man ta sig upp här? What? Ja, men titta, du undersöker så länge. Så, där kom vi upp där. Nice. Jaha. What? Är det här för... alltså... Okej, okay, där är eld. Jag vill inte ramla ner och dö här. Jo då. All right, ännu längre. Är det så? Japp, vart ska vi nu? Har du klarat en till checkpoint? Åh, där nere checkpoint. What? Ja. Vad sjukt. Där, så. Nu är det med text. Looks like this part of the station is not on fire yet. Let's hurry and get out once and for all. Vad sjukt. Ja. Ska jag fortsätta ännu längre eller? Ja, jag står på larmknappen just nu. All right, kom igen, Frolleman. Jag står på den här andra lilla grejen. Vart hoppar jag sen? Du ser det lilla röret till vänster. Jag bara gå på det? Japp, du bara gå ner på det. Hoppa inte för tidigt när du ska över till den där. Måste man ha fart när man hoppar? Ja, du måste ju springa och hoppa såklart. Okej. Okay. Och då ska jag över till det stora röret. Exakt. Jag hoppar för långt! Nej! Larmknapp igen. Nej, nu var det lampan innan. Alltså det sitter ju i ryggmärgen om jag första hoppen nu. Alltså det... dubbelhoppen och sådär. Jag skulle kunna starta från checkpoint, springa in, hoppa allting utan att titta på skärmen. Utan... det var så kul när du failade på dörren. Ja, men. Så. Och så över till den här röda grejen. Så, men hur kan man glida av den? Den är ju platt. Åh, oh, nice. Nu tror jag har dött på varenda grej som är möjlig att göra på den här mappen. Okej, okay. Oh, what? Du är vidare alltså. Hur fan? Nej! Åh, oh, jag har ett hopp kvar. Jag var supernära. Sen ska man droppa ner jättelångt här, eller? Ner till checkpoint. Ja, exakt. Wop, wop, och... Hey! Tjena, boys! Looks like this part is not on fire. Jaha. Vänta. Hit ska vi. Ut på de här grejerna, alltså. Men hur, vad är det för, alltså, mördarhopp man måste göra, verkligen? Ja. Det är ju sjukt. Men man kan ju inte landa ner på den, för då finns det inte en sucka man kommer hela vägen. Nej, jag har försökt så många gånger också. Så jag vet inte. Wow, titta till vänster förresten. Vad är det där för något? Jag vet inte. Jag har inte tänkt på det. Det går inte att stå på någon av dem här. Nej. Nej. Nej, okej. Okay. Kan man hoppa härifrån på något sätt? Jag försökte nå den andra plattformen liksom, men... Yay! Oh, what? What? Jo, Jong! Nella. Yes! The primary greenhouse is still intact. This is where the station's oxygen... Nej! Han står fel. Ja. Where is coming from? Okej, nu ska vi ner till våran... Kan man dö här? Nej. Nej. Oj.
Ja, här bort ska vi. Ah, kanske att vi ska hoppa på lite buskis här. Oj. Det ser ut som något, va? Det buskar överallt på vägarna, typ. Jag gissar att det här såg ut som någonting vi skulle följa. Japp. Nej. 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 Det är den här växten i väggen som man inte ser. Slår lite längre ut. Ja. Men jag vet inte, man vågar liksom inte göra det för mycket. Kom hit nu. Så ja. Så ja, och så över till den. Jo! Oh, jag trodde jag skulle slå in i den där. Oh. Yay! Okej, let's go. Okej, du fick alltså hangar 01 och 02, jo. Ska vi ta en varsin? Ja, det kan vi. Frolle, vänta. Amen. Innan vi går in. Jaha. Jag tror du skulle göra. Vänta. Jag tror du skulle göra den. Nej. Jag tror det. Okej, den här istället då. Okej, Frolle. Ja. Nu kör vi. Ja. Ja, det var ju bara en till. Han går 02. Nej, man kan inte gå här. Nej, var det stängt? Det var ett stopp direkt. Ja, här gick det att gå i alla fall. All right. Okej. Okay. Ska vi upp till den där... Aha, upp i rummet där, ja. Säkert. Oh, shit. Man ska hoppa på de här på något sätt, ja. Nu tar man sig upp till dem då. Du kom inte upp därifrån eller? Nej. Här. Ja, där är du. Hur kom du upp dit? Så. Jag hoppade upp på den där bara. Men det går ju inte att hoppa mellan dem där. Det är helt orimligt. Nej. Det är för långt. Det är inte ens den vägen, eller? Jag vet inte. Du har ju en lampa här. Oj, nej, jag slog sönder lampan. Nej. Skämtar du med mig? Nej, Jonk. Nej, men snälla. Nej. Det kan inte ha... Nej. Nej, ser du inte? Nej. Den går ju till rören som tar den över till andra sidan. Jonk. Nej. Nej, oh shit. Där kom du. Yes, den är där, Frolle. Den är där. Facklan är där. Facklan är där! Och vi är tillbaks. Ja, inte än. Är du människa? Där är glassen! Hej! Okej, så nu är vi alltså tillbaka. Yes, vi är tillbaka. Slå inte lampan sönder. Gick alltså att slå på. Yep. Den här gick alltså att slå på den. Oj. Som sitter i väggen där. Yep. Ta andra hållet du. Där. Okej. Okay. Oj. Nej. Oj. Nu. Nu ska vi se vilken väg som gäller då. Ja, jag har ju inte ett rör, men det har ju What? Du. What? Okej. Okay. Ja, den löste man ju. Klar, ja, jag klarade också den. Det gjorde man ju faktiskt. Okej. Okay. Men Jonk, jag vet inte. Nej, jag vet inte heller vad jag ska göra. Hej! Hej, hej. Det går ju inte att fixa det hoppet. Wow! Såg du den där, du? Åh, jävlar! Såg du den där? Kom igen, Frolle! Skit lagom, då. Kom igen, Frolle! Hur? Hey! Ja, vad nice! Du tog det på första! Men sen då? Ja, ah, du ska upp där. Nej. Vad tror du? Vänta. Jaha. Nej, vänta. Jag måste. Så. Yay! Woo! All right. Vi tar dörren. Ser du? Kolla. Nej, vänta. Har vi en dricka här? Hey, nice. Vi är vidare alltså. All right. Ooh. Ooh. Now we have to choose. Should we go through the secondary greenhouse or medic bay? Ja, det var det här man fick välja, ja. Ska vi köra varsin, eller? Nej. Vi håller ihop. Samma. Jag kör greenhouse. Secondary greenhouse. Woo! Nu har vi valt. Nu kommer vi inte tillbaks. What? Ja. Oh. Kickpoint.
Second greenhouse looks fine. We need to figure out a way to get to the balcony. Okej, okay. Vi ska till balkongen alltså. Balkongen. Oj, inte för snabbt. Okej. Okay. Nej, det är där är något rör. Ja, jag vet. På långsidan, ja. Men hur kommer man dit, Johan? Oj, va? Ah, de bara lurar en med den andra vägen. Nej, men... Oj. Jag trodde inte du var kvar här. Glassjävel. Alltså, shit. Varför är det så mycket palmer och grejer? Det är helt sjukt. Man såg ingenting när man gjorde nästa hopp. Vart ska jag nu då? Ja, du tog det dit upp ändå, ja. Jag tror jag vet. Men, jag tror vi ska upp på palmen här. Vänta, va? Jag backar bak långt igår, ja. Så får du göra. Nej, kan man inte. Hmm. Jag kanske behöver mer fart, jag vet. Där uppe är det dock en balkong. Ja, exakt. Det är dit vi ska upp. Upp på hörnet här. Ja, balkong. Det är, alltså, det är en öppen del där. Jaha, för det står att vi skulle ta oss till balkongen. Mm. Vad är det för någonting i vägen då? Kan man gå på någonting? Finns det någonting i... När man tar sig till palmerna så tar man sig inte fram till... För när man är i palmerna... Ser du det? Att det är öppet där på den balkongen? Ja, där. Exakt. Palmerna når ju verkligen inte dit. Nej. Men jag ser ingenting att stå på heller. Nej. Alltså, jag ser inte ett skit. Nu. Ja, exakt. Men det kan jag testa palmen. Ja, det kanske går. Men vart ska man ta sig därefter? Ja, det vet jag inte. Du, jag tror nästan att vi ska ta andra sidan. Om jag ska vara helt ärlig. Vi ska ta oss över dit. Ja, nu vet jag. Nu ser jag. Du ser nu? Japp. Jag såg en hidden sten. Oj. Okej. Okay. Här. Wow! Vilken tricky. Ja. De lurar oss gånger två. Aj. Ja, man där måste ta fart. Ser. Oj. Kom igen nu, Jonk. Nej, sista hoppet. Ja, det här är i alla fall rätt väg. Tror du? Det var svårt att se. Ja, det är palmerna som förstör allting. Nej! Alltså, sista hoppet var ju svårt ju. Så, nice. Klarar du? Japp. Det sista? Japp. Ja. Uff! Det var alltså tre olika vägar var det där. Det är kul, kul. Ooh! Yay! Nice! Okay, vi valde rätt väg, måste jag säga. Ska vi yoga bonito in här, kanske? All right. Oj! Tre vägar, ja. Vi har inte fått någon text eller någonting. Nope. Vi testar mitten. Vänta. Wow! Det är disco! Åh, jäklar vad coolt. Oj, vi ska ju upp dit, eller? Ska vi kolla de andra? Ja, vi kikar de andra. Jäklar, vad coolt. Var det in i diskot också, kanske? Wow! What? Aha. Ah, här kan vi inte gå, nej. Här då. Wow! Dun, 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 dun. Är det en till väg, sådär? Ja. Ja. Den man är likadan. Okej, man kan inte stå på knapparna, alltså. All right. Har vi då klarat det här då? Nej, det tror jag inte. Jag tror vi ska upp vidare. Tror jag. Ja, jag ser de här berömda knapparna här. Ja, man kan ju stå på de här strålkastarna. Ja, jag insåg det. Nu då. Yay! Så. Oj. Jag hoppar hela vägen ner. Ja, jag såg det. Du måste vidare på den där... kameran. Jaha, sådär. Du tänker så, du. Kom igen, Jonk. Snyggt. Nej. Jag vill inte ramla ner. Nice. Oh, nej. Nej, De är hala. Riktigt hala. Ja, verkligen. Nej! Ja, man dör inte i alla fall. Tog du den? Yes. Är du vidare? Ja. Jag står och väntar. Så snabbt. Den svänger ju åt olika håll. Jag vet inte, det spelar någon roll. Nej. Men varför hoppar den inte?
Nej, det är fel väg där, Frolle. Nej. Det tar stopp här. Är det på andra sidan? Ja, det tog stopp här. Det kanske tar stopp där också, det vet jag inte. Nej, då måste det vara upp på andra, åt andra hållet istället. Japp. Yep. Vad sjukt. Ja. Ja, men jag kan ju fortfarande gå upp där du går upp. Vi behöver inte gå upp på den sidan då, för det var mycket svårare. Nej, jag gick upp här. Nu. Zapp. Vad kostar. Så det var fel väg alltså. Ja, det var helt stopp. Här då. Här då. Här då, Jonk. Är du med? Nej! Ja. Nej, är det också stopp? Nej. Ja. Men va? Okej, då ska vi inte hit alltså. Det är ju ett hål på andra sidan där. Ja, exakt. Hur... Tror inte det bara går då? Jaha, här. Nej. Hejdå. Ja, oh, nice. Checkpoint! Way! Vi wow. Är klara i diskoteket. Nu är det en hiss som har gått sönder, eller? Är det? Nej. Ja, jo. Ja, ja. Hejdå. Ja, du skulle över där. Man skulle hoppa över. Jaha, jag såg inget hål på andra sidan. Nej, det var grej man skulle stå på. Ser du inte den här vingen rakt på? Jag ser. Jag står på den nu. All right, sen ska jag hoppa. Du måste lyckas parkourera dig ner, ja. Nej! Ja, oh, här finns en dörr in sen. Oh, nice. Failade du? Ja, det gjorde jag. Men det var inga förvånande grejer där inte. Antar att du såg mig flyga förbi. Japp. Klarar du? Nej, man kan inte stå där! Vart då? Jag skulle droppa ner nedanför på en typ någon möbel eller någonting. Nej! Ja, men ja, det var någonting. Du ska inte hela vägen ner, Jonk. Nej, nej, men man ska hoppa rakt in i hålet. Jag tror jag kunde ställa mig på en sak och sen hoppa in. Jaha. Jag men asså! Men du... Jag hoppar ju för sent. Nu. Ja, nej. Ställer du också på den här grejen? Nej, jag skete det. Men jag var inte inne. Eller jag var inne. Eller jag försökte. Ja. Nej, men. Så, nu är jag inne. Ja, du kom in nu. Ja, jag hörde. Man kunde bara springa rakt ut här så landar man på den här direkt. Hej, Johan. Oh, tja. Tjena, vad lätt du landade. Ja, gud. Så, fortsätter vi, klassen. Okej då. Wow, checkpoint. Ooh, okej. Jäklar, en raket. Eller vad är det för något? We need to figure out a way to get the upper platform to that so they can pick us up. Ooh, är det sista där kanske? Ooh, den är säkert supersvår också. Nej. Ja, vart är du från det? Nej. Nej, jag vet inte, jag leker runt. Här. Jag tror jag har hittat en liten väg. Mm-hmm. Var är du då? Vart är du? Där, hej. Hur högt är du? Där uppe! Hoppa på de där grejerna. Sapp. Damn. Sapp. Men sen då? Sapp. Vart ska du sen? Jag vet inte. Nej. Det finns ju en till dörr, har du sett det? Jaha, det är nog de som kom från andra hållet. Ja, ah, sant. Kolla här, kolla på mig då. Ja. Vart är du? Jag springer runt här, bakom dig. Nej, jag ser ingenting. Ner! Ja, där! Du. Ja, det är ju perfekt ju. Men jag vet inte vad man ska göra sen. Hej, här är Jonk. Hej. Ja. Oh. Nej! No! Och vänta, det står saker. Rock still under construction, but look at that. An alien ship is coming to the rescue. Shit. Shit. Jaha, och sen då? Över dit, eller? Wow. Klarar du? Nej! Nej. Ah, det är lång parkour det här. Det är... Ja. Parkour. Nej. När man kommer långt första gången, då kommer det gå sämre sen. Nej, jag failade också trappan. Sapp. Yes, jag klarade den. Vilket du har kommit av. Oh, shit.
Nej, jag failar på facklorna. Nej, va? Ja, det där är ju riktigt B-spel alltså det. Är du bakom mig nu? Nej. Nej! Ja, du fick en save. Ja, jag råkade landa tillbaks på banan. Vad sa du, från trappan? Yes. Men varför hoppar han inte av en fack... Alltså, eller av en... Vart ska man nu då? Oj, du har tagit förbi det där alltså, shit. Man måste ju se, alltså vilken väg är rätt? Ja, det finns fler vägar eller? Jag tror det. Det är ju lite jobbigt, så är det ju. Jag vet inte fan vart man ska, jag tror inte jag kan ta... Nej, jag tror jag var på rätt spår först alltså. Så ja, nice. Bra att vi inte avslutar den här utan vi kämpar lite tillbaks. Ej, det står mer här. You made it to the alien ship and escape. Let's hope for the best. GG, if you know the map, bla bla. Men jag kan inte vara klar nu. Nej, är det är klar. Nej, det är inte. Här är vi. Jo. Hopp. Så. Jag kanske är klar nu, jag vet inte. Yes, jag är klar. Eller? Nej! Va? Är det sant? Jag tror det. Där, liv. Ja, jag är klar. What? Ej, let's go! Jag är klar! Vänta. Jag ska, man ska gå vidare här, men jag kommer inte gå vidare förrän du har klarat det. Där, Frolle. Du ska, nej, du ska inte dit. Vänd dig om. Du ska till trappan där. Nej. Så då gjorde jag första gången och sen bara, det kanske inte går. Ja! ett hopp till. Nej. Ser du? Det här? Japp. Nej. Kom igen, jag tog det där first try. Ja! Let's go! Sista försöket! Du vågar inte ta mynten alltså. Jaha. Vågar du? Ooh. Du får gå först. Öppna jonk, dörren och kolla. Jonk. Okej. Okay. Nej, du får ta först. Ska jag? Ja, liva du. Kolla. Wow. Du. Frolle. Vänta. Nu kör vi. Men att du inte ska konga dig igenom det här. Nej. Wow. All right, vart ska vi nu? Jaha, kom du längre? What? Jag tar ju boost. Nej, du får inga boost kanske. Nej, jag fick ingen boost. Vänta, den här är på boosten med hela vägen längst ner. Jag kör fortfarande. Nej, jag springer jättesakta. Whoop. Vart? Nu fick jag lite. Åh, här är en rift. Och vi har en rift. Vi går tillbaka till Creative Hub. Vänta. Då har vi klarat den. Let's go. Vänta, jag är på väg ner i något hål här. Okay. Tjena. Frolleman, vi klarar det alltså. Så tack så mycket allihopa som har kollat på den här videon. Vill ni se fler såna här saker, skriv i kommentarerna och lämna en like på våra videos. Amen. Glöm inte bort att prenumerera, glöm inte bort att använda våra namn i iTunes-shoppen som supporter creator. Så syns vi i nästa video. Ha det bra allihopa. Hejdå.